första och viktigaste argumentet mot kärnkraft är trots allt säkerhetsriskerna som finns. Det uppstår från och med att man börjar bryta uranet till när man transporterar uranet, till när man använder det och även till när man ska slutförvara uranet. Så säkerhet är det viktigaste argumentet mot. Sverige står inför stora behovet av att elektrifiera stora delar av industritransportsektorn, och kärnkraften är då en av få energikällor som kan förse oss med stora mängder el. Den är också en av få planerbara, pålitliga energikällor som är helt fossilfri och som även har en väldigt liten påverkan för människan, naturen, och som är väldigt säker. Det andra argumentet är att kärnkraft inte råder bot på klimatkrisen. Det tar nämligen allt för lång tid att bygga kärnkraft. Ett väldigt aktuellt exempel är att man håller på att bygga kärnkraft i Finland just nu. Man började för snart 20 år sedan och det står fortfarande inte färdigt. Om vi ska lösa klimatkrisen så måste vi göra det här och nu och minska utsläppen genast. Vi ser nu hur elpriserna rusar när vi har stängt ner kärnkraftsreaktorer, och ska vi nu lyckas att ha en hög konkurrenskraft i Sverige, att hushållen ska ha rimliga elpriser, ja, men då krävs det också att vi har el under årets alla timmar, men också att det ska vara till rimliga priser, och det är någonting som vi inte kunnat komma få utan kärnkraften med i elmixen.